redan dags för lucka nummer 2 i 2023 års chilikalender. Och vi ska se vad vi kan hitta där någonstans. Här har vi den, här uppe. Och den här kalendern har liksom en tendens att vara väldigt svårpenetrerbar. Men jag ska göra mitt bästa. Man får liksom ta i med våld och sen försöka att inte skära sig. Ja, då ska vi se. Här har vi då Lovely Pink Rhubarb Rocks. Och de ser ut på det här viset. Kanske jag får lite. Så, och det är då någon typ av rabarberkaramell. Påminner lite grann om polkagris, kan man väl säga. Så. Inte speciellt mycket. Inte speciellt mycket. Fokusera kameran. Hallå. Nej, den vägrar. Det är inte speciellt mycket rabarberdoft. Det ska jag säga också. Vindstyrka 3. Men vi provar. På en gång. Mycket sötma. Lite sådär sockerkladdigt som det gärna kan bli. Just polkagris stänger liksom. Det blir i princip bara socker i de här färgämnen. Jag skulle inte säga att det är så mycket rabarber, utan det är nog mer socker och chili som chili liksom kommer igenom lite grann. På ett sånt sätt så att man får ytterligare ett lager av sötma. Och den här styrkan, chilistyrkan, är ju på många sätt just en typ av extra sötma som sätter sig liksom, som jag upplever, djupare i smaklökarna än vad sockersötma gör. Och sprider sig runt hela tungan. Vi har ju liksom de olika smaksensorerna för de olika typerna av smaker. De är liksom inte jämnt fördelade överallt i munnen och över tungan, utan sött sitter väl, det är väl på fyra, va? Och med chilin då så får man en känsla av en komplett sötma i munnen då. Ja. Tar och biter lite grann här på det. Och här kommer rabarbern fram en aning. Inte överdådigt. Lite grann. Ja, jag skulle säga att man får ytterligare mer chili. Förmodligen för att man får, när man biter på den här och man får de här små bitarna som sprider sig runt i munnen, att det blir ett större exponeringsområde från karamellen till munnen då. Men ja, de här är ju faktiskt med goda. Man får definitivt en chilihetta som liksom lägger sig liksom på sidan av gommen. Eller sidan av tungan runt gommen. Så, den var trevlig. Och ja, vi ses imorgon.